when I would stay up sleepless, focusing on breathing in and out, counting every hour. There were times when all of my dreams were secrets, couldn't find the words to let them out. No one told me how to. Give me highs, give me lows, I want everything. Never gonna get enough, never gonna stop. All my love, you can take it. All this time I've been waiting for someone who could break down everyone. All my thoughts and my madness, all I got, you can have it. Jag måste passa på att tacka alla som har varit delaktiga i min resa. Juryn, alla som stöttar mig, min familj, vänner, alla underbara människor jag träffat. Det har varit så lärorikt. Jag har lärt mig så mycket. Tack. Caveato, everything. Och herregud, Caveato, vi har sagt dina föräldrar och familj ställa sig upp. Jag klarar inte det här. Jag har gjort allt i din makt. Sen du stod här i våras ute och frös ihjäl. Nu har du kört vinnarlåten en sista gång. Vad känner du nu? Jag är så lycklig. Och så stolt. Det är klart, det är gott. Vet ni hur man ska sätta ord på de här känslorna? Det är helt magiskt. Fila, ge henne en stor varm applåd. Nu går vi ut och gråter tillsammans med henne. Nu går vi och gråter.